kika på våran konfigurator som ingår i Cosmo Discrete Manufacturing och som är en del av våran Advanced Manufacturing. Det vi har i Business Central är att till artiklar så har vi kopplat strukturer med ingående komponenter och operationer med de produktionssteg och arbetsinsatser som behövs för att tillverka den här artikeln. Dessa artiklar kan vi offerera, sälja, skapa produktionsorder och även skapa en serviceartikel för eftermarknad. Det vi tillför med vår konfigurator är att vi har en checklista där vi kan ställa in frågor och svar med egenskaper på vår kundunika artikel. Utifrån dessa så har vi en huvudstruktur där vi lägger till funktioner, formler och olika typer av egenskaper som kommer skapa en helt unik dokumentstruktur utifrån den checklista som vi har fyllt i. Och därefter så kan vi skapa också en unik prisberäkning via vår kalkylator. Därefter så kan vi skapa en konstruktionsorder. Konstruktionsavdelningen kan integrera mot vårt PDM och CAD-system. Vi har också stöd för legotillverkning och inköp som är utökat i vår Discrete Manufacturing-lösning. Därefter skapas produktionsorder som är helt kundunik. Jag har öppnat en försäljningsorder och här ska vi då registrera en artikel som vi ska konfigurera till kunden. Och artikeln är D1000, ett transportband och vi väljer en stycken. Det som händer då är att vår checklista öppnas och här kan jag göra de konfigureringar med olika typer av tillval som jag vill ska ingå i den här. Jag kan också ange värden, till exempel motorstyrka i det här fallet. Och här bakom så ligger ju då regler som validerar att jag anger rätt värde. Jag kan välja lite dokumentation och jag har till och med möjlighet att göra uppslag emot artikelregistret och välja andra artiklar som ska ingå i den här konfigureringen. Och i det här fallet så är det då en färg som vi ska använda till den här maskinen. När konfigureringen är klar så skapar vi en helt unik dokumentstruktur. Och den här dokumentstrukturen består av alla komponenter utifrån de val som vi har gjort och vi ser också de tider i produktionen som är beräknade. Och här bakom ligger ju då formler som beräknar både mängd och tid för att tillverka den här kundunika artikeln. Det sista vi behöver göra är att vi behöver beräkna kostnaden och försäljningspriset för den här artikeln och det gör vi genom att använda våran kalkylator. Så jag skapar en ny kalkyl, jag hämtar upp alla värden och här har vi byggt upp en formel där vi hämtar upp alla kostnader, vi lägger på påslag för material, vi lägger på produktionskostnader, vi lägger på våra licensavgifter, administrativa kostnader och kommer fram till ett rekommenderat försäljningspris som jag sedan kan överföra tillbaks till ordern. Nu har vi gjort hela konfigureringen, kan skicka orderbekräftelse till kunden och därefter så kan vi frisläppa den här antingen till konstruktionsavdelningen eller till produktionsavdelningen som en färdig produktionsorder.